till Kulturmagasinet och Öppet magasin. Idag är fjärde och sista gången vi ses här inne. Och eftersom julen och vintern ligger framför våra fötter så tänkte jag att det var passande att prata lite mer om slädar. Och dagens släde, den ligger här uppe på hyllan bredvid mig. Den syns kanske inte jättebra, men det är eftersom vi står i ett museimagasin. Så här ser det ut i museimagasin. Föremål, de ligger på hyllor, de ligger bredvid varandra och på rader. Och det är inte alltid så enkelt att komma nära själva föremålet i sig. Men om jag har rätt för mig så kommer det en bättre bild på släden här. Slädar, det är transportmedel som dras av hästar. Istället för hjul under själva vagnen så sitter det medar, alltså skenor. Och det är för att släden ska kunna dras fram på is och snö. Och då fungerar ju inte hjul jättebra. Och tro det eller ej, men även här nere i Skåne så var det väldigt snörika vintrar förr i tiden. Just det här, det är en körsläde som kallas för risslan. Och den har en vagn som ser ut som en flätad korg där passagerarna satt. Medarna sitter under och längst bak på medarna bakom själva släden där finns en rektangulär ståplatta där köraren eller föraren stod. Längst fram på släden så sitter det ett slags skydd i samma material som korgen. Och det är för att skydda passagerarna från kyla, vind, blåst och snö från att välla över dem. Men vem var då den här slädens passagerare? Jo, det var major Axel Tretorp och hans fru Ines. De föddes i mitten av 1800-talet och bodde här i Helsingborg. De bodde i Villa Skansen som låg på Drottninggatan. Och det här paret var ett väldigt fint par. De tillhörde det övre samhällsskiktet. Och man kan tänka sig att när de var ute och körde på vägarna med den här släden så låg det mycket, mycket plädar och filtar i vagnen som skyddade dem från kyla. Med det här så vill jag passa på att tacka er för att ni har orkat lyssna på mig under de här fyra adventssöndagarna. Jag, tillsammans med mina kollegor på Kulturmagasinet, vill önska er en fantastisk fjärde advent och framför allt en riktigt, riktigt god jul. Det är speciella tider nu, men ta hand om varandra så hörs och ses vi snart igen. Tills dess, god jul. Vi ses.